det är ganska mörkt, hyfsat djup att jobba på. Men att det är ganska häftigt när man kommer ner där och upplever vraket på plats. Vid ett vältrafikerat sund vid Vaxholm i Stockholms skärgård ligger flera enorma vrak sänkta. Sundet är ett militärt skyddsområde och det råder dykförbud. Nyligen upptäcktes 2 nya vrak och i april 2022 fick Vraks marinarkeologer tillstånd att dyka här tillsammans med marinens besättning på fartyget HMS Furusund. Ja, vi befinner oss väldigt nära den här vrakplatsen, de här nya stora fyndet som har gjorts här för ett halvår sedan ungefär. Vi var här i december, närmare bestämt Lucia faktiskt, och gjorde ett inspektionsdyk bara för att se vad det var för någonting, och det visade sig vara jäkligt stort fartyg. Och nu är vi tillbaka här igen och har fått en enorm uppbackning här av försvaret igen med utmäta deras fartyg här. Vi får hjälp av dykare och även undervattensrobotar. Och besättningen är superduktiga och proffsiga, så de sköter ju all trafik här och vi kan dyka utifrån det här fartyget som en bas, och så åker vi iväg med en lite mindre båt. Undersökningarna är en del av forskningsprojektet Den glömda flottan, som bland annat kartlägger örlogsskepp som avsiktligt sänkts. Genom att sänka uttjänta fartyg skapade man barriärer för andra fartyg och kunde kontrollera sjöfarten och hindra fienden. Det finns belägg för att metoden används ända sedan vikingatiden, kanske ännu tidigare. Från 1500-talet och framåt försökte man stänga det här sundet bland annat med vrak efter örlogsskepp. Sjöfarten tvingades istället passera via kastellet i Vaxholm. Men under 1800-talets mitt började man spränga och muddra i sundet för att ge plats åt moderna, djupgående fartyg. Det är rätt grumligt vatten i början då. Sen när man kommer ner blir det helt kolsvart. Det är lite djupare här än de tidigare vraken vi dök på här. Så det blir svart och sen kommer vi ner till en stor stenhög. Och där ligger då vraket. Det sticker ut ur den där stenhögen. Det är väldigt stora timmer som ligger huller om buller. Och det tar lite tag innan man får grepp på vad det är man ser då. Men vi börjar få lite grepp om det här nu då, vad det är då. Förhoppningen är att hitta Vasas systerfartyg. De fartyg som byggdes åren efter Vasas förlisning och som enligt källorna ska finnas sänkta utanför Vaxholm. Vid tidigare undersökningar har man kunnat identifiera 2 andra örlogsskepp, Apollo och Maria, från 1600-talets mitt. I sundet har man ju sänkt flera fartyg och 2 har vi ju identifierat då, men vi vet ju att till exempel de här systerfartygen till Vasa som sjösattes åren efter 1629, 1632, 1634, Äpplet, Kronan och Skepter, de är ju åtminstone Äpplet och Kronan är snäppet större. Skepter är ungefär samma storlek som Vasa, och de där var ju det var liksom en utveckling på Vasa då. Äpplet blev inte jättebra, Kronan blev en ganska bra fartyg, används mycket, och Skepter blev välseglande. Vi hoppas ju på att det här faktiskt är Äpplet eller Kronan då, som byggs i samma serie av samma skeppsbyggare och samma konstruktör som Vasa. Man har ju ändrat dimensionerna på fartygen i och med att Vasa inte blev så bra. Så det här fartyg vi har hittat här nu verkar som att det faktiskt är någon meter bredare. Vi har också hittat detaljer som är väldigt lika. Vi har 2 rader med kanonportar, vilket indikerar då att det har haft 2 batteridäck. Om man jämför med Vasa då, så är det snarlikt. Däcksbalkarnas längd är faktiskt snäppet över Vasa. Det förefaller vara ett brett fartyg då, bredare än Vasa kanske. Så vi med hjälp av de här måtten och andra indikationer så hoppas vi liksom kunna komma närmare vilket fartyg det här kan vara. Linan som går från korgen och upp. Linan som går ifrån... Vraket mäts, filmas och 3D-fotograferas. Under veckan sågas också 10 träprover för årsringsanalys, en så kallad dendrokronologisk undersökning. Årsringarna kan visa var och när virket fälldes. Proverna sågas med en vanlig fogsvans, något som kräver mycket arbete under vatten. Att det är så pass stora konstruktioner med bjälkar och balkar som är decimetervis i kvadrat. Och det har också varit väldigt ordentliga grejer att såga i för att ta de här träproverna för dendrokronologisk undersökning. Så det har tagit sin lilla tid. Vi har fått träna våra armar. Träproverna samlas i en korg som i slutet av veckan lyfts upp
med hjälp av en kran. Proverna skickas till ett laboratorium i Danmark och ett par månader senare kommer resultatet. Det visar sig att ett av de här stora timmerna var daterat till våren 1627 och virket kommer inifrån Mälaren. Det matchar precis det virket som man har byggt Vasa med. Och vi vet att ett av systerfartygen byggdes med ek från just samma ställe där man högg timret då till Vasa och senare systerfartyget Äpplet. De andra systerfartygen som kommer efter är inte byggda med den här eken. Och det gör då att vi är väldigt säkra på att det här är Äpplet. Det är ju lite speciellt med de här systerskeppen till Vasa då. Speciellt Äpplet, det som sjösattes strax efter Vasa. Och förmodligen har varit snarlikt Vasa. Om man hade sett det på vattnet här, kanske inte på lite avstånd, det är inte mycket som hade skilt det från Vasa då helt enkelt.